Hur blev det där kortet du tog? Så här. Och nu kommer han. Ja, vilken tur. När jag tänker tillbaka på min barndom ser jag skräckbilder tydligast av allt. Ja, de gånger de skrämde eller slog mig är de minnen som hårdast sitter fast. För som barn tar man kärleken för given, allting annat emot ens natur. I den stund man tar steget ut i livet är man bara ett tillgivet djur. Ändå står snart de vuxna där och pekar ut en riktning de tycker man ska ta. Tack ska ni ha. Nu blir det inte mer. Hej då. Hej då.